Då har jag betalat. Och jag tycker det är jättekul att filma. Jag hade sån tur så att jag fick gå och sätta mig i de här härliga sofforna som är här. Såna här lounge-soffor för att jag behövde el. Electricity, mamma. Till min dator. Och så ganska skönt är det att sitta här. Men nu börjar jag bli lite trött på att sitta på nätet. Så att jag ska gå hem till Mikasa. Så får vi se. Så kommer jag online snart igen. Jag måste filma servitörerna lite. No salada, only some tomato. No salada.